Att påstå att vi ska bli Sveriges mest hälsosamma företag är superläskigt, men det är något jag brinner för varje dag i mitt jobb. Jag heter Jessica Söderbäck och jag jobbar som säljare och konsultchef på HiQ i Göteborg. Jag är också delaktig i ledningsgruppen för det vi kallar HiQ Health. Det är en satsning på hela hälsan för hela människan. Vi pratar om fysisk aktivitet, vi pratar om mental kondition och vi pratar om bra vanor. Följ med oss på vår resa och träffa oss på Nordic Health Convention den 17 maj på Svenska Mässan i Göteborg.